wounds. Då är du utmanat mig här i en challenge, eller vad ska vi kalla det? Ja, för lite två av det. 20 gånger 2. Nej, men 20 per skaft blir det. Eller? Nej, jävlar! Är det två? Ja, men det jag sa. Vad fan, det är jävlar! Det är 40 stycken. Jag sa det. Oh, vad kladdigt, va? Vet du hur sånt här funkar, eller? Det är bra, det är bra. Ja, men jag tror att det ska sitta ordentligt. Det ska strykas med hårsen. Med hårsen? Ja, du läste. Ja, sa vart. Annars var det samma lite man. Vad är det skönt, va? Ja. Men sen när man drar, då ska man dra... Snabbt och effektivt. Ska vi köra samtidigt, eller kör vi... Vänta! Ja, jag vet inte. Nej, ska jag räkna till tre? Ja, och inget sen. Ett, okay. Två, tre! Nej, jävlar! Aj! Jävlar! Ja, det förklarar ju varför de var så dyra. Det var ju dubbla. Ja, för nu blir det inte kul, nu blir det 40 var. Jag är lika illa som du. Ja. Är du med? Okej, på tre då. På tre då. Kör bara. Det var okej. Ja, det var det. Jag hörde den då. Jag ska inte röra min. Ja. Det låter fel på dem. Du drar ju med hårs, man ska dra mot hårs. Aj! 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 Helvetes ont jag. Det känns som att det är... Nej! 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 Var det så där? Mm. Är det din första gatt? Nej. Jo, kanske. Nej, jo. Nej. Den där var lite snygg. Visst är han? Ja. Ja. Homing. Oj, vilket mästerverk. Ska jag visa min första gatt? Som x-ray till där. Där har du lite fjol. Ja, men spjärna. Nej, typ ner i kamp. Fan, du behöver klippa den där. Jag vet, jag vet. Alltså, det är risk. Du har ingen tal om det. Käften! Satan alltså! Du får ju ta bort det där håsa. Det håsa då? Nej, fy fan! Aj! Satan! Ja, vad fan! Alltså jävlar! Det här var inte alls... Har jag många kvar eller? Aj! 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 Dra mig, fan! Dra då! Helvete! Aj, fan! Nu är det klart! Och det känns som att vi behöver... Svir! Fan vad grant då! Är ni nöjda? Ja, hyfsat! Det känns som att vi behöver köpa några fler. Alltså jag kan leva med att armarna och benarna ser ut så här, men... Vad bra då!